Nu börjar det. Varmt välkommen och fira jul med oss här på Sveriges Television. Jag heter Petra Mede och i år har jag... Vad är det för jävla stolpskott? Var är Arne Weise? Arne Weise ska ju vara där. Det blir väl ingen jul om inte Arne Weise sitter där och är snäll i sin fåtölj. Ja, de kanske... Shh! Julen kan börja.